Får jag fråga dig, är det där äkta blod alltså? Det är äkta blod. Och det gör ni innan ni ska på scen alltså? Yes, vi dränker in oss med blod innan vi ska in på scen. Är det som en hälsning för dig eller? Va? Ja, checka in. Det är gott? Så jävla gott. Vad är det för slags blod? Nej, vanligt djurblod. Grisblod. Nej, det är inte grisblod, det är djurblod. Mer kanske inte. Människoblod då, eller? Blandad med cola. För säkert ingen ace i den. Helt rent. Helt rent blod. Och sminket då? Kan ni förklara lite? Om vad? Om sminksättet och sminket. Vadå, varför man gör det? Mm. Det är för att man ska komma i en ond stämning. För att... Ja, för att man ska känna sig ond liksom och... Fan vet jag. Känner du att publiken hänger med liksom i den här känslan? Får de en kick utav det? Ja, det tror jag nog. Alltså det bryr jag mig inte i och för sig, men... Jag tror det. Vad bryr du dig om när du spelar? Nej, då bryr man sig inte om någonting för att då är man... Då är man borta i någon annanstans. Det är helt inne på din musik alltså? Ja. Känner du likadant? Ja, absolut. Du kör andra gitarren? Ja, visst. Ja. Och så är det gott med bärs och blod samtidigt? Ja, absolut. Ja. Mm. Sur en blandning. Ja. Ska du ta hälsa dem som är säkert skräckslagna hemma? Och se fan. För att visa satan. Samma sak. Det är så att sånt får vi inte säga på tv, men det får bara ni säga, säger vi. Jag hälsar vidare hemma.